God morgon guys, hoppas ni har sovit fantastiskt. Idag är det dags för en till salongsvlogg. Hej guys, jag står i porten och vloggar för att alltså jag bara ser att går jag ut så kommer inte jag se någonting för att nyvaken är jag för sig inte. Men jag har varit inomhus, fixat mig liksom. Och alltid när jag kommer ut på morgonen så bara, mina ögon. Så jag känner att vi står kvar och vloggar här inne. Så slipper jag bara, hej guys, hur mår ni? Idag är det fredag och TubeCon kommer äntligen till Stockholm. Då kommer jag inte kunna närvara som ni vet. Men jag hoppas alla som drar dit har världens roligaste dag. TubeCon är verkligen någonting annat. Extremt roligt. TubeCon för mig, det är bara så här glädje, lycka. Så att jag tvivlar inte på att ni kommer ha en jättebra dag. Jag jobbar 11 till 20 tror jag. Och efter det så har jag väl ingenting planerat. Ska hem och redigera den här vloggen. Jag ska göra en ansiktsmask. Det är ju guld. Så att det var guldtuben idag. För jag menar TubeCon. Om jag inte sa det så det är TubeCon som är idag. Imorgon är guldtuben. Och jag är nominerad och jättenervös. Jag var inte nervös innan men jag börjar bli nervös nu. Dock vet jag ju inte om jag kommer hinna till galen. Eftersom att jag måste jobba och inte får ta ledigt. Så det ska bli jättespännande. Jag kommer ta med mig smink, kläder. Liksom allt jag behöver till salongen. Och när jag har slutat för kvällen hinner jag. Då åker jag självklart till guldtuben. Hinner jag inte, då får vi hoppas att jag inte vinner. Jag sa ju att det skulle bli så här guys. Alltså liksom, it hurts. Jag ser liksom ingenting. Vi ringer Irma guys. God morgon. Hallå. Vadå? Vadå? Jaha. Gud, jag kopplar verkligen inte. Jag bara, gud vad menar hon för något? Jag är framme på jobbet nu guys, så att vi rör oss in på salongen och börjar jobba direkt. Så guys, jag lunchrast när som helst. Men först ska vi ner och hämta paket. Just det, om det är någon som undrar vad jag har på läpparna nu. Så är det Kim Kardashians kollektion för Kylie Cosmetics. Och vänta, jag ska bara hitta den. Idag har jag färgen Kimberly. Alltså jag älskar foundation läppar. Eller alltså nu är det inte foundation. Men när läpparna är så pass nude och ljusa att det ser ut som foundation I live. Våning 1. Som vanligt så ska vi gå den här långa, långa iskalla vägen genom garaget. Det är därför jag alltid slänger på mig jackan just för att alltså det är svinkallt här. På vintern, ska jag hämta paket på vintern? Mössa, vantar, halsduk, rubbe. Hej, hej. Guys, vi ska in på Vigårda och köpa lunch här idag. Guys, jag håller på att vänta på maten nu. Men jag känner att jag hatar att äta mat med läppstift. Så att vi torkar bort det här. Den lämnar en snygg färg. Guys, kolla vad gott. De här är så små, så jag tog två pommes. Men alltså, kolla vad mumsigt.
Så guys, här är resultatet och vad tycker du? Skitbra. Han har ju varit hos mig flera gånger förut så att vi länkar hans kanal i beskrivningen. Ja. Men alltså vi har aldrig gjort det så här just förut. Nej, det här är ljusast det, men det blev snyggast också. Så. Tummen upp. Alltså hur snygg blev inte Hannes håret? Alltså riktigt, alltså nej, jag blev verkligen jättenöjd. Och klockan tickar, min nästa färgkund redan här så att vi kör igång. Så guys, jag slutade jobbet och skruvade mig hemåt. Min sista kund var asskön. Alltså vi verkligen typ så här minglade, snackade och nej, men hon blev skitnöjd. Hennes kille kommer till mig också om, vad är det, typ 3 veckor. Så jag frågar, jag bara hallå, får jag filma när du kommer? Så att det är redan klart. Guys, jag är inne på Coop och försöker komma på vad fan jag ska köpa till middag. Men det är så här, det står verkligen helt still i huvudet. Jag har ingen jävla aning. Jag vill ha något gott att dricka ikväll, alltså här, något läskigt eller något. Men jag kommer inte, alltså jag vet inte vad jag vill dricka heller. Seriöst, ska jag gå här typ en timme till eller? 2000 years later. God morgon guys, jag är fett jävla nyvaken. Men lika glad ändå, idag är guldtuben och jag hoppas inte blir för stressigt. Jag ska fixa mig efter jobbet, jag ska dit, jag kommer komma dit men det blir väldigt stressigt. Jag ska liksom, jag tror en timme på mig att göra hår, smink, kläder. Bara smink brukar ta 2 timmar för mig så att, som ni förstår, jag är fett stressad. Dock måste vi kolla upp en sak tillsammans för att jag har fått jättemycket kommentarer om att i min förra vlogg, alltså den som kom upp sist, så ser man ett spöke. Eller så alltså, man ser inte ett spöke men man ser vad ett spöke gör. Och alltså, I wanna know. Jag har inte vågat titta än för jag känner att där vill jag kolla tillsammans med er. Okej guys, vi har förstått, så ska det röra sig här. Alltså liksom att spöket rör min dator. Alltså jag är jättespänd. Okej, kolla min dator nu. Så. Det har varit att få hem honom från Skåne. Först var tanken att han skulle komma hem på söndagen, ganska sent, eller väldigt sent. Men tydligen hade han tagit fel på datum. Jag ser ingenting. Det liksom visade sig att det är måndag han skulle hem. Och när han väl ska hem på måndagen, då missar han flyget. Att få hem honom från Skåne. Först var tanken att han skulle komma hem på söndagen, ganska sent, eller väldigt sent. Men tydligen hade han tagit fel på datum. Så att... Hallå guys, vi måste fortsätta kolla kommentarerna för att... Det stod ju att det skulle vara ett spöke. Alltså jag såg ingenting som jag tyckte var udda. Vänta, det stod någonting där med... Där, oh my god Ami, kolla din dator i början. Oh my god, spöke. Var det, alltså är det tidigare än 30 sekunder då? Men alltså guys, kolla. Håll utkik nu på datorn. God morgon i alla fall, jag hoppas det är jättebra med er. Idag jobbar jag 12-20 och ikväll ska jag äntligen få träffa Dogge. Jag tror inte ni kan föreställa er vilket projekt det har varit att få hem honom. Guys, menar ni att den här videofilen öppnades? Kolla. Kolla där nu. Jag tror inte ni kan föreställa er vilket... Hallå, alltså det där är ju inget spöke. Saken är den att när man redigerar i Final Cut, när man sätter videon på liksom, eller när man ska börja spara videon till datorn, det tar ett tag oftast, den laddar, den sparar, och så fort den är klar och har sparat ner filen, då öppnas videon automatiskt. Så att det ni såg är jag som har suttit och redigerat tidigare, och det här var min video som precis blev klar. Gud vad tråkigt, jag var jätteinställd på att få se lite spöken här.
Ah, ja, what to do. Det spökar inte i alla fall. Tur det. Vi hörs i nästa vlogg, okej? Okay? Bye.